Välkomna damer och herrar till ytterligare ett äventyr i Fisthuset. Nu är det som så här att idag ska vi ta och göra en video som vi har väntat på väldigt, väldigt, väldigt länge med att spela in. Vi ska nämligen ta och överraska Jason med en helt ny gaming setup. Alltså han har tjatat om det här i flera år. Datorn han har just nu, det är en bra dator, men till exempel spelar han Fortnite, det laggar. Han kan inte spela vanliga enkla spel som CS och sådana saker. Så han har länge sagt att han vill spara ihop till en dator. Men det han inte har någon aning om, det är att vi, kära vänner, i betalt samarbete med Shark Gaming, har fått hem en helt ny gaming setup till Jason. Så idag är han helt enkelt i skolan. Vi ska ta och riva bort hela hans nuvarande utrustning. Vi ska köpa nytt bord. Vi ska köra upp en stor Shark Gaming-skylt. Vi ska köra upp en ny stol, ny data, ny skärm, ny tangentbord, ny musmatta. Allt! Ja. jag tänker såhär, boomerfarsan är borta, han kan inte så jättemycket om datorer. Jag tänkte, det ska bli spännande att se lite vad han har där att säga. Men, ja, vad har vi här då, farsan? Här har vi skärmar. Skärmar, titta. Jajamensan. Vi ska ta och packa upp allting så ni får en lite närmare titt på den. Men, det här är då en 34-tums curved skärm. Vad är en curved skärm, farsan? Det är böjd! Ja! Alltså, fan, du är mindre boomer än vad jag trodde, farsan! Du kan ju så det här, liksom, den har en millisekund i response time. Den har två stycken HDMI-uttag, 165 GHz, resolution 4K. Men inte nog med bara det, kära vänner, för det är ju så här att Kricka här har ju också en dator som jag ska ta och uppgradera för att... Grejen är den att våran kamera här, den kan filma i 4K. Men problemet är att datorn vi har, den kan rendera 4K. Jag kan redigera 4K, men det tar såna tider. Ska jag till exempel göra en video på en kvart, alltså snackar vi 2 timmar, måste jag stå och hålla på. Alltså, så här funkar det i redigering. Alltså, tänk er att när man filmar allting så gör man ett stort pussel. Man tar och filmar alla videoklipp som ett stort pussel. Och sen det man då gör i redigeringsprogrammet, det är att man sätter ihop det här pusslet i den ordningen man vill ha. Och sen när man är färdig och har liksom lagt allt i den ordningen man vill ha, då måste man skapa det nya pusslet, och det kallas att rendera. Och när man då renderar en video, det är då den tar liksom allting som du har klippt ihop och sen gör till en ny videofil, en hel fil. Och det är liksom det som är slutet på pusslet, och det är det ni kollar på nu helt enkelt. Så jag kan redigera i 4K, men när jag ska rendera och göra det där liksom min... allting jag gjort till en video, då blir det liksom att, ja, men det tar jättelång tid. Och det är liksom, det tar galet lång tid, är väldigt segt. Men jag har också fått en ny dator. Alltså nu snackar vi värsting, farsan. Jag kommer ta och visa upp allting med. Ska vi ta och börja kanske med att packa upp, ja, vad ska vi börja med? Kan vi ta en skärm, jag är nyfiken. Ja, vi tar och poppar upp den och ser lite. Det här är då som sagt en 32-tums skärm. Titta, alltid redo. Har du en kring på det? Oh! Då ska vi se här, alltså det här är galet spännande. Jason har väntat så länge på det här. Och han har verkligen ingen aning. Oh, nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den. Där har vi stativen till den, ser jag, skärmen. Åh, vad sexy! Alltså, shit, vad sexigt! Det är ju galet snyggt med curved-skärmar. Alltså det är så nice alltså. Och innan vi tar och packar upp resten av sakerna vill jag bara säga det att vi har fixat riktigt grymma koder till er följare. Att om ni till exempel handlar en dator på Shark Gaming och anger koden Let's Feast PC så får ni 500 kronor i rabatt på alla datorer. Och skulle det vara så här att ni kan känna att ni vill köpa en ny stol, tangentbord, musmatta, alla tillbehör helt enkelt, ange Let's Feast Gear så får ni helt enkelt 25% rabatt, vilket då är galet galet bra. Så hade jag varit ni, hade jag passat på, har ni kanske gått i tankarna med att köpa en ny dator eller nya grejer till din dator, passa då på, länk i beskrivningen. Wow. Han kommer bli så glad. Wow. Du vet att jag och Jason pratade om det nyss när jag lämnade honom på skolan. Jag bara, men vilka spel spelar du? Så här, men jag spelar bara Fortnite, det är det enda jag är bra på. Men du borde spela lite CS, pappa spelar CS när jag var yngre liksom. Han bara, nej jag kan inte, min data laggar för mycket så här. Och han har verkligen ingen aning vad som kommer skall idag. Han kommer bajsa på sig. Alltså det här är då skärmen, alltså det räcker. Ja, men han kommer ju vilja ha den lilla till också bredvid. Ja, men det kan han alltid lägga till efteråt. Men grejen är att den här skärmen är så stor att jag tror att det ska gå att dela upp den också.
Så att det blir som två skärmar ungefär, så man kan liksom slida lite hur man vill. Alltså den var verkligen sportig den här skärmen. Ja, nu ska vi då vidare ta och kolla lite vad vi har. Vill du öppna upp den här farsan? Här har vi Shark Velocity M71, som då är en datormus. Vad är det där då? Jag vill öppna den. Okej, det får jag öppna den. Det är som julafton. Åh! Ja, det. Ooh, en hoodie. Vilken storlek? Medium. En medium? Den var jättefin. Ja, fin. Den ska jag ta på mig. Ska du ta på den? Ja. Åh, vad nice. Hur många gram? Jason har lärt mig. Aha. Hur många gram? Nej, det står inte. Det ser ut att vara en mus som Jason älskar. Ja. Åh, jävlar. Det var skön att ha i handen. Och byt. Byt kniv. Byt pistol. Wow. Wireless. Också har väldigt så här... Alltså vad skön han var för tummen. Ja. Underbart, underbart. Det där var fantastiskt. Nu ska jag göra reklam. Åh herregud. Vilken sexig kvinna. Åh, jag vill bara äta upp dig så god du ser ut med den där tröjan. Det här är Shark. Ja. Ska vi gå vidare då? Ni kan öppna ett varsitt till paket, kolla lite vad vi har. Mm, den här vill jag titta i. Då tittar ju den här. Vad är det paket. Vi kan ju ta och kolla vad det är först, så vi läser på vilken modell det är. Här har vi då Shark Receptor H70 Wireless. Med 7,1 virtual sound, 15 timmar batteritid. Den är fett den bra. Den är sjuk alltså. Den är riktigt bra. Det här är accessoire. Accessories. Accessories. Okej. Okay. Vi börjar med den här då. Åh, den går i deras färger med. Svart och blått. Där har Jason så här, han sitter ju och gamar och så står han ju så här. Typ om vi kommer in och ska snacka med Jason så slår han av mikrofonen för sina kompisar med den där. Tick, tick, tick. Ja, för han är rädd att jag ska säga något dumt. Ja, men det brukar det göra. Morsan kan komma in i Jasons rum ibland och sjunga och allt möjligt. Han bara, mamma, mamma, mina kompisar hör dig. Oj, förlåt. Kolla den sån här. Ooh, det är en kafalin. Hello pilot, do you hear me? Do you copy? Hallå, den här var jätteskön. Den här är perfekt i hans lilla... Jag lite tur och han också lite tur. Kolla ner en gång. Ooh, det står Shark Gaming här uppe på hörlurarna med. Men jag tänkte på en sak. Varför får man extra... Jaha, för de här är med tyg. Ja. De här är med skinn. Ja. Skinn är... Alltså tyg är väl skönt om man är inomhus och sådana grejer kan jag tänka mig. Men alltså skinn är ju mer... om man kanske är ute. Det blir blött och såna grejer tror jag. Alltså de här var ju helt underbara. Du måste känna på de här. De här kommer han att älska. Känn med de här med tyg. Oh, de är jättemjuka. Men de stänger ändå av väldigt mycket ljud. Det är som bomull. Ja, oh, fan. Fett nice. Alltså, jag... Det som är bra är att jag har exakt samma kit till min data här borta. Wow. Hello. Åh, oh, jäklar vad de stängde av. Ja, ah, ja. Ah. Det är nästan som den här bygge som du har. Hörselkåpor. Ja. Ja. Okej, vad har vi för accessories? Här står det. Welcome to the shark side. You are now ready to maximize your potential. Best regards, Daniel Gerard. Gerhardt. Gerhardt. Ja, här har vi... kablar. Det är kablar något i datan. Och den här är till datorn, det ser jag ju. Mm. Men det här är bra. Inte för jag vet vart man ska koppla in dem än. Men det, vi kommer nog dit, farsan. Ja. Jag är ju lite av en boom, märker nu så här på senare dagar, men... Det är smittat av sig. Kablar är bra att ha, eller hur Doris? Det är kablage. Ja men kolla här, det är jättebra med kablar. Alltså så här, jag tror de flesta kararna där ute, alla har sin, liksom, sitt lilla skåp med kablar som är bra utifall någonting någon gång går sönder så har man liksom lite alla möjliga laddare och... Ja, här inne här har jag då min lilla kabel här var här med massa. Ja men kolla här. Kanske behöver ha den här tror jag fan är från en Windows 95. Herregud, okej, vi tar och stänger det. Här har vi då en Shark Venator K50. Och här har vi då det här gillar ju Jason. RGB keyboard. Men det är RGB per key, 19 presets, multiple macros, mekaniska switches. Det gillar Jason. Då blir det creamy. Ja.
han har lärt oss det där. Stackars Jason, han var så ledsen för ungefär 2 veckor vi sedan. Vi höll på och alltså, blew our cover där. Ja. Alltså vi var så nära. Grejen var den att Jason tog sina egna pengar och så köpte han sådana här switches till, han trodde det var till sitt tangentbord. Så här, och från England köpte han så här speciella switches som man kunde byta ut. Och han väntade typ 2 veckor på att det skulle komma. Och han köpte det för sina egna pengar och sen när det väl kom så passade det inte stackaren. Han var så förstörd. Och Christian var, jag kan försöka. Så han hade ju sönder dem så det går ju inte att lämna tillbaka dem heller. Han var med och testade och klipper av dem här. Då borde men det var som 2 stycken extra switches på. Som jag klippte av och när man klippte av dem då passade de på tangentbordet. Mm. Men om du klippte av en då slutar tangentbordet att funka. Så jättetråkigt. Men nu har jag fått ett nytt tangentbord här. Ja, så att jag hoppas att det här är creamy. Ska vi se. Om det alltså är... jävla vad kvalitet. Åh jävla vad... Känn! Det är metall. Det är inte sådana här tangentbordna som Jason brukar köpa. Nej. Känn en gång farsan. Gud vad häftigt. Alltså jag personligen, jag är ju lite en äldre boomer. Jag tycker om när det liksom är väldigt tyst. Men alla gamers och liksom alla sånt, det ska ju vara så här. Det ska låta så här tydligen. Fett nice. Sladd och grejer, allt möjligt där. Och så lyser den också i olika färger. Ja, vi har kablar med. Ja, men det är bra. Jag tror att han kommer... Han... Alltså det som också är roligt här, Loran, det är att vi kommer ju inte säga absolut ingenting till Jason. Att han har hållit oss. Ja, alltså det är så jävla bra jobbat för oss. Alltså, nu snackar vi att alltså, vi har inte pratat, vi har haft det här i planerna i kanske 7-8 månader. Ja, vi höll, som sagt höll på att göra bort oss där när han blev så ledsen där. Jag bara... Ja, nej, men pappa, vi kanske kan köpa en ny då, sa jag. Ja, vi köper en ny tangentbord till dig. Ja. Och sen så där, vi varit lite tysta låtit där innan. Och så sa du bara, nej. Och då, han bara tänkte att vad konstigt det där lät konstigt. Ja, men han har verkligen ingen aning. Och det jag tänker vi ska ta och göra, det är att Jason är som sagt i skolan. Farsan kommer senare åka och hämta Jason. Så vi kommer inte säga någonting när han kommer in. Utan jag kommer bara rigga upp en kamera i hans rum. Oh my god. Och så bara filmar vi hans reaktion när han går in. Alltså så här genuina reaktion. Jag tror de skickar fel här. Jag tror de skickar en yogamatta. Ja, men det är så där man ska ha. Ja. Det ska vara vid hela bordet. Ja. Kolla, det skulle passa mig som yogamatta. Nu har vi packat upp lite där. Jag tänker vi tar datorn sist. Så vi tar och kör Shark Gaming Vortex. Det här är deras gamingstol. Nej. Jag har också Shark Gaming. Vad har du gjort? Jag har skrivit Alex som en haj. Olala! Alltså lyssna. Jason just nu har ju liksom en gamingstol som var något billigare och det märks alltså så här, bara man känner på den, det känns så mycket mer stabil. Den andra är så här glappig och plastig liksom. Mm, är tung och så. Ooh, en kudde. Ah, en kudde där nere med. Farsan, jag tänker du får äran. Prosit. Åh, det är som en tron. Åh! Oh! Ah, så där kommer Jason sitta och gibba hela kvällarna. Tänk om man gör så här. Man sitter så här. Ja. Finns det... Neråt. Den där tror jag är om du låser den så att du inte kan ändra ryggen sen. Ja, okej. Okay. Ja, alltså fett nice! Jag älskar hur de liksom har sina färger som då är blått och svart. Och att allting är matt svart. Alltså det ser så liksom så fräscht ut. Det ser väldigt, väldigt sportigt ut. För det är lätt hänt när man börjar blanda in mycket färger och sånt att det ser för skrikigt ut och det ser liksom B ut på något sätt. Men jag tycker det ser verkligen kvalitetsmässigt galet bra ut. Vet du vad jag skulle använda den här till? När du kör bil? Nej, så jag kommer upp längre upp. Ja, när du kör bil. Ja, men den var galet snygg. Nice, och jag har ju då en likadan till mitt gaming setup som vi då kommer ta och sätta upp lite senare. Men, ska vi ta och kolla på Jasons dator då? Ja. Alltså den här datorn har sjukt bra prestanda. Nu är inte jag så här mega kunnig när det kommer till just hårdvara på datorer. Det är tyvärr inte min starka sida. Men jag sa det liksom att Jason vill kunna spela Fortnite, CS och kunna gamea väldigt mycket utan att det laggar. Och då slängde de ihop en dator som ska klara det galant liksom. 3, 2, 1. Oh! Wow! Såg du vad...
Alltså shit, jag har ju inte tjuvkikat på vad de liksom har beställt för något. Den är ju helt öppen. Och jag kan lova att den har RGB och sådana saker. Den kommer lysa och sånt där. Alltså det, är ju, det här är ju inte bara en dator. Det här är ju en fett nice här inredningsdetalj också. Vi väntar med att dra av plasten tills den står på plats då. Doran! Doris! Kom och kolla hans dator! Ursäkta, är det ett akvarium? Nej, men det är så RGB och sånt inuti som lyser. Kolla, så... jag vill ta bort plast! Nej, men det vi gör vi... Vi tar bort den sen. Ja, när vi är där uppe. Men det här är ju liksom... Nej, det är inget akvarium. Det är... Du kan liksom se allting. Du kommer se alla fläktarna som snurrar. Jag har sett en sån här. Du kommer kunna se allting. Alltså, det är så sexigt alltså. Man vill ju nästan ha den här uppe på skrivbordet. Ja, ja, men det måste du nästan ha. Eller hur? Så vi kommer behöva köpa ett nytt gamingbord till honom. Ett nytt skrivbord. Alltså, det, ja, vet du att jag tänkte så här... Det är trasigt på trät där i fram. Ja. Så jag bara, vi kanske kan hitta en svart tuschpenna, tänkte jag. Ja. Nej, vi åker och köper ett nytt åt den. Han har haft det. När köpte vi bordet åt honom? Det var när vi bodde i andra huset. Alltså när han var kanske fem år sedan. Ja. Nej, när han var kanske fem, va? Ja, men fem år sedan. Ja, 5 år sedan ungefär köpte vi bordet. Mm. Alltså wow, det ska bli galet spännande. Men jag känner som så här, farsan. Vi har gamingstol, vi har data, vi har skärm. Men det finns en sak för att göra hela hans gaming setup komplett. Så här ser den ut. Nej, det är bara skoja. Alltså, den var fett bra! Wow. Alltså, den är så fet. Det, alltså, jag älskar deras logga. Men jag tänkte liksom, det måste ju vara någonting ovanför själva datorn på väggen. Och då tänkte jag, den här passar väldigt bra. Så jag byggde den här i MDF. Väldigt, väldigt nöjd med resultatet. Ta en close-up här. Liksom, allting är utfräst, utskuret. Det var riktigt bra! Men, nu är det så här att Jason slutar skolan om några timmar. Så nu, kära vänner, nu måste vi lägga på ett kort. Så alltså, helt ärligt, Doran, Jason kommer trilla upp in alltså. Jag tror. Alltså det här, det är next level. Och vi har inte sagt någonting, det är det blir extra spännande för oss, det så här pirrar i magen. Ja, det blir ju så, jag tror många föräldrar ute kan relatera att när man ser så här riktig lycka i sina barns ögon, så blir man lika glad själv. Mm. Och vi vet att Jason, han har tjatat, inte tjatat, men han är väldigt liksom... Väldigt förståndig. Ja, och väldigt försiktig när han säger att han vill ha någonting. Utan han kör den här, jag ska spara egna pengar. Ja, det är ju aldrig att han ber om, kan jag få en värstingdator? Alltså, det skulle han aldrig göra, utan jag ska spara pengar. Han vill göra rätt för sig, tar inte liksom pengar för givet. Nej. Vilket är en väldigt fin sida av honom. Ja, det är en... Men, alltså wow, kolla bara. Alltså, han kommer på riktigt smälla av när han ser det här. Han kommer dö. Och vi ska låtsas så, har du haft en bra dag? Vi kommer liksom vara såhär, det är chill. Så kommer han gå in i sitt rum. Ja, farfar kommer snart åka iväg och hämta barnen. Ja. Sen när de kommer in så säger vi säger ingenting, men... Vi har en kamera riggad där som kommer vara igång och spela. Ja. Jag kommer vara beredd i vardagsrummet där ute och komma hit. Och så säger vi inget, han bara får öppna. Det finns ju någonting han kan märka dock, och det är det här. Att vi har dragit en internetkabel här nere. Jag tror inte, han kommer inte tänka på det. Nej, jag tror inte det heller. Och jag tänker att om han nu kommer hem och kanske typ sätter sig i soffan eller börjar spela, då vi säger inget, vi bara avvaktar liksom. Ja. Vi ska inte säga, Jason kolla ditt rum, utan vi måste verkligen ta honom på sängen, han måste bli chockad. Ja. Och jag tror 100% att han kommer bli chockad när han ser det här. Ja, men det skulle bli så kul att se hans, du vet, så här, i din redigering sen. Ja. Hur kommer han, för vi är ju inte här. Nej. Vi Nej. Ser ju inte vad han, kommer han bara... Du, så här, bara... Alltså jag tycker att det är dåligt att den här är så här, för hans rygg kommer ju vara här. Nej, jag tror han kommer komma in här.
Jag kan inte stoppa kameran. Tror du? Ja, jag tror jag kan inte ha något stativ. Nej. Det första han kommer se är stativet då. Den är, alltså kameran är gömd där. Han kommer inte tänka på den. Nej. När han går in. Och sen kommer jag komma in några sekunder efteråt med... Nej, ja. Åh, jag är så taggad. Ja, jag med. Hej. Det är skojan! What? Det är din nya dator. Oj, har du såg? Jag kom lite tårar också. Det är skojan, kom! Vad tycker du? Katarina, kolla! Vad är det här? Och du har internetkabel här nu, så du har 200 megabit i det. Va? Internet, ja. Allt färdigt. Varför? Du kommer kunna, för att du har varit så duktig och snäll och för att vi älskar dig. Så du kommer kunna spela Fortnite utan lag, du kan CS utan lag, alltså det är värsting dator. Och det är därför frågade mig i morse om varför såhär, ja. Men ska jag öppna den här? Och du har hörlurar där nere med 15 timmars batteritid. Va? Ja, och lyssna på tangentbordet. It's creepy. Det här är bra. Alltså, vad är det? Är det sån andra tema med tangentbordet? Ja, kolla, stolen. Du kan ändra på spaken här på sidan, kan du ändra. Då kan du fälla bak den om du drar i spaken, inte den, här nere. Men vad har den för... Jag vill... Vad är det för grafikkort och sånt? Jag vet inte, det var Shark Gaming som styrde ihop det. Jag sa vilka spel du spelar och sa att det här kommer den lätt klara av. Pappa kan inte så jättemycket om hårdvara sådär. Ja, Jason, vad känner du då? Jättebra! Är du nöjd? Jag är jättenöjd! Ja, jag tycker jag fick en ganska bra reaktion, eller? Jag behöver typ böla. Det är okej. Vi är gamla, då får man bli så här smöriga. Ja. Det verkligen värmer i föräldrahjärtat att få den där responsen. Alltså det var så fint, han var verkligen så glad. Ja. Och man hör nu han pratar med sina vänner, han står och pratar med gladarna. Men! Videon är inte slut än, kära vänner. För tiden kommer att visa min dator. Jason, hans chassi, alltså allting... Inuti Jasons dator är då custom byggt efter liksom de spelen han spelar. Och jag sa ju till dem på Shark Gaming att jag vill kunna redigera 4K utan att ha någon som helst lag. Jasons chassi heter Aquarium, precis som Doris sa. Shark Aquarium Pro, medan min heter Shark Tsunami Pro. Och den ser då ut som så här. Den är inte lika spacad som Jasons, men alltså den är så fet. Jag fullkomligt älskar den. Och här har jag installerat in allting. Här kommer jag då kunna, ja, farsan, redigera den här videon. Ja. Just nu. Och ja, stort tack till Shark Gaming som har sponsrat den här videon. Skulle det vara som så här att du kanske är jakt på en ny data, passa på att ange koden LETSFEASTPC som ger dig 500 kronor rabatt på alla datorer, eller ange koden LETSFEASTGEAR som ger er hela 25% rabatt på alla tillbehör. Köp till exempel en ny stol, ny tangentbord, ni hörlurar, musmatta, mus, ja, the sky is the limit. Stort tack för att ni kollade, kära vänner. Vi hörs i nästa video.